har hjälm på sig. Det går riktigt jävla illa. Jag vet inte vad han säger. Fötterna går däråt idag. Den där har tendens att dra rätt ner. 200 meter västerut. Du har hållit på en halv minut och svänga. Kör nu för fan. På minuskort. Jag försökte träffa bollen två gånger. Det var det tredje gången. Flytta fram fötterna lite. Flytta fram fötterna. Kommer närmare. Akta Baja Maja nu. Jag fortsätter att filma.